Okej. Jag är ensam för jag valde Yoshi och så är så jag ska välja en bana här. Okej, jag tar en hemlig bana. Yes, jag själv. Okej, nu ska jag göra mitt dubbelhopp så ni vet att det är jag. Nu ska jag göra neråt, och gå neråt och upp, dubbelhopp. Och sen slå A. Sen B. Yeah, tunga. Ta grepp. Skydda igen. Yeah, där är jag ensam. Och om jag dör... Nej, jag förlorar ju här. Det ska jag göra nu. Ja, jag finner. Men det är ju AB man trycker på. Måste jag ta bort Josh igen? No! Panik! Spelet lagas som det är helt stort. Ja, det gick helt roligt. Ja, funkar det äntligen. Ni får spela. Ja, men nu kör vi då. Nu kommer spelet bli som lagat. Här kommer jag. Ja, äger. Okej, nu ska jag göra borren. Hallå. Dampiga kontroll. Det funkar inte. Just det, jag gjorde fel. Jag var i... Vänta, det kan inte funka ändå. Varför måste jag fylla så mycket? Men odödlig vet ni va? Nu funkar det. Nu är jag monstren, där gjorde jag väntliga borren. Okej, nu ska jag göra peka. Okej, nu ska jag göra... Smällen med handen såhär. Men har hans kontroller är fel på. Och sen ska jag göra... Slå igenom hela banan. Vad gör han? Okej. Jag ska flyga nu. Okej, det var det här laget. Klart nu. Ja, det var det här. Kör vi. En bil. Nej, det funkar det. Okej, titta nu. Jag kommer börja, så kommer det sluta, och så kommer det bli att jag vann. Mm. Vad hände? Aha, jag vet varför, jag gjorde ett fel. Fast jag körde ensam i alla fall, det är bra. Super. Så, nu. Nu kommer det bli så här. Ready game go. Yeah. Det var det.